Friskvård och hälsa Välkomna till folksjukdomar och förebyggande hälsoarbete! Syftet Syftet med lektionen är att lära dig om olika strategier och åtgärder som kan användas för att främja hälsa och förebygga sjukdomar. Det är också viktigt att du förstår vikten av att ta ansvar för din egen hälsa och hur du kan göra aktiva val som kan påverka dina välbefinnande positivt. Förebyggande hälsoarbete handlar om att främja och upprätthålla hälsa och välbefinnande genom att förebygga sjukdomar och skador. Det är en viktig del av samhällets hälsostrategi och syftar till att minska sjukdomsbördan och förbättra livskvaliteten för individer och samhället som helhet. Ett av de viktigaste målen med förebyggande hälsoarbete är att identifiera riskfaktorer och utveckla strategier för att minska eller eliminera dem. Detta kan omfatta att främja en hälsosam livsstil, som att äta en balanserad kost, motionera regelbundet, undvika tobak och alkohol och hantera stress på ett effektivt sätt. En annan aspekt av förebyggande hälsoarbete är att öka medvetenheten om olika sjukdomar och hur de kan förebyggas. Detta kan göras genom utbildning och information om riskfaktorer, symptom och förebyggande åtgärder. Genom att utbilda människor om hur de kan skydda sin hälsa och förebygga sjukdomar kan man minska antalet fall av sjukdomar och därmed förbättra folkhälsan. Förebyggande hälsoarbete handlar också om att skapa en hälsosam miljö. Detta kan innebära att förbättra arbetsmiljön, tillhandahålla rent vatten och sanitära förhållanden och minska luftföroreningar. Genom att skapa en hälsosam miljö kan man minska risken för sjukdomar och förbättra livskvaliteten för människor. Det är också viktigt att notera att förebyggande hälsoarbete inte bara handlar om att förhindra sjukdomar, utan också att främja hälsa och välbefinnande. Detta kan göras genom att erbjuda stöd och resurser för att förbättra mentala och fysiska hälsan. Det kan också innefatta att uppmuntra till social sammanhållning och stödja människor att leva meningsfulla och aktiva liv. Det finns många olika folksjukdomar. Men i denna diskussion kommer jag att fokusera på några av de vanligaste och mest allvarliga cancer, depression, ångest, trötthet och ätstörningar. Cancer är en av de ledande dödsorsakerna i världen och det finns många olika typer av cancer som kan drabba människor i olika delar av kroppen. Det är en sjukdom som uppstår när celler i kroppen börjar växa okontrollerat och bilda tumörer. Dessa tumörer kan sedan sprida sig till andra delar av kroppen och orsaka allvarliga hälsoproblem. Orsakerna till cancer är många och kan inkludera genetiska faktorer, miljöfaktorer och livsstilsval. Det finns också olika behandlingar för cancer, inklusive kirurgi, strålbehandling och cellgifter. Men det är fortfarande en sjukdom som kräver mycket forskning och utveckling för att hitta botemedel och förbättra överlevnadsgraden. Depression är en annan folksjukdom som påverkar miljontals människor runt om i världen. Det är en allvarlig psykisk sjukdom som påverkar en persons humör, tankar och beteende. Symptom på depression kan inkludera känslor av hopplöshet, sorg, ångest, sömnstörningar och minskad energi. Det finns många olika faktorer som kan bidra till depression, inklusive genetik, stress, trauman och obalanser i hjärnans kemiska signalsystem. Behandling för depression kan inkludera terapi, medicinering och livsstilsförändringar. Det är viktigt att söka hjälp om man lider av depression eftersom det kan ha en allvarlig inverkan på ens liv och välbefinnande. Ångest är en annan vanlig folksjukdom som ofta sammanfattas som känslor av rädsla, oro och stress. Det finns många olika typer av ångest, inklusive generaliserad ångest, social ångest, panikångest och fobier. Ångest kan ha en stor inverkan på en persons liv och hälsa, och om den inte behandlas kan den leda till allvarliga konsekvenser som depression och sömnstörningar. Precis som med depression kan behandling för ångest inkludera terapi, medicinering och livsstilsförändringar. Trötthet är ett symptom på depression som många människor lider av. Det är en känsla av utmattning och brist på energi som kan påverka ens fysiska och mentala hälsa. Trötthet kan ha många orsaker, inklusive brist på sömn, stress, dålig kost och brist på motion. Det är viktigt att hantera trötthet eftersom det kan påverka ens dagliga liv och produktivitet. Det finns många sätt att hantera trötthet, inklusive att förbättra sömnen, minska stress och ändra livsstilsval. Ätstörningar är en annan allvarlig folksjukdom som påverkar en persons förhållande till mat och kroppsbild. De vanligaste typerna av ätstörningar är anorexia-nervösa, buliminervösa och hetsätningssyndrom. Dessa sjukdomar kan ha allvarliga fysiska och psykiska konsekvenser inklusive näringsbrist, hjärtproblem, depression och ångest. Behandling för ätstörningar kan innefatta terapi, medicinering och stöd från familj och vänner. Det är viktigt att söka hjälp om man misstänker att man lider av en ätstörning eftersom de kan vara livshotande. Sammanfattningsvis är folksjukdomar ett allvarligt och utbrett problem som påverkar många människors liv och hälsa. Det är viktigt att förstå orsakerna till dessa sjukdomar och att söka hjälp om man lider av någon av dem. Det krävs också mer forskning och resurser för att hitta botemedel och förbättra behandlingsalternativen för dessa sjukdomar. Vi kan alla bidra genom att öka medvetenheten och stödja organisationer som arbetar för att bekämpa dessa sjukdomar. Genom att arbeta tillsammans kan vi göra en positiv skillnad och förbättra livet för de som lider av folksjukdomar. Frågor för reflektion vad är förebyggande hälsoarbete och varför är det viktigt? Vad är målet med förebyggande hälsoarbete och hur kan det uppnås? Vilka är de vanligaste och allvarligaste folksjukdomarna och hur påverkar de människors liv och hälsa? Vilka är orsaker till cancer och vilka behandlingar finns tillgängliga? Vad är depression och vilka faktorer kan bidra till det? Vad är nätstörning och hur kan det påverka din hälsa? Viktiga ord Nedan följer tio viktiga ord och deras betydelser inom detta område. Folksjukdomar Det är sjukdomar som drabbar en stor del av befolkningen och som ofta är kroniska och långvariga. Epidemi det är en sjukdom som sprider sig snabbt och drabbar många människor inom en viss population eller område. Förebyggande hälsoarbete. Det är åtgärder som syftar till att minska risken för att utveckla sjukdomar genom att främja hälsosamma beteenden och livsstilar. Riskfaktorer. Det är faktorer som ökar risken för att utveckla en viss sjukdom, till exempel rökning, Dålig kost eller fysisk inaktivitet. Det är sjukdomar som är direkt kopplade till våra livsstilsval, som exempelvis fetma, högt blodtryck och typ 2 diabetes. Hälsosam livsstil. Det innebär att man lever på ett sätt som främjar hälsa och förebygger sjukdomar, till exempel genom regelbunden fysisk aktivitet och en balanserad kost. Primärprevention Det är åtgärder som syftar till att förhindra att en sjukdom uppstår, till exempel vaccinationer eller kampanjer för att minska tobaksanvändning. Sekundärprevention det är åtgärder som syftar till att upptäcka och behandla sjukdomar i ett tidigt skede innan de har orsakat allvarliga skador. Törtiärprevention Det är åtgärder som syftar till att minska konsekvenserna av en redan existerande sjukdom, till exempel rehabilitering efter en hjärtinfarkt. Hälsofrämjande åtgärder det är insatser som syftar till att främja hälsa och välbefinnande hos en befolkning, till exempel genom utbildning om hälsosamma livsstilsval eller tillgång till hälsofrämjande tjänster. Genom att förstå dessa viktiga begrepp inom folksjukdomar och förebyggande hälsoarbete kan vi arbeta mot en friskare befolkning och minska den globala bördan av kroniska sjukdomar. Det är viktigt att vi fortsätter att utbilda oss och andra om dessa ämnen och att vi tar ansvar för vår egen hälsa genom att göra hälsosamma val i vår vardag. Tillsammans kan vi skapa en bättre och mer hållbar framtid för oss själva och kommande generationer. Tack för mig och för er medverkan i gruppen. Vi ses i nästa lektion!